Välkomna till GON. Vi är GON igen. Verkligen. Jag hoppas att ni har haft en bra sommar. Vi är Fredrik och Bengt. Vi pratar e-handel och vi rapporterar vad vi tycker är intressant inom e-handel Sverige framförallt och lite i Norden. Så, sommaren har varit bra. Ja. E-handeln har gått bra. Den har ökat med 23% enligt PostNord då, under juni jämfört med juli 2019. Mycket stor ökning. Stor ökning. Ja. Varför? 32% av konsumenterna säger att de handlar mer på nätet nu efter corona. Just det, och den kanske stora nyheten som ingen har missat är att Amazon gör inträde i Sverige, Eskilstuna, och Amazon.se är registrerat. Vi tog upp det här före sommaren, vi spekulerade, så titta gärna på det numret där vi pratade lite om konsekvenserna för e-handeln. Men ja, det är ju intressant. Vad har du för take sammanfattningsvis? Ja, jag tänkte bara återigen varför alla tycker att det här är en så stor grej. Man måste förstå att Amazon varje dygn faktiskt skickar 3,5 miljarder paket. Det är ett till varannan människa på jordklotet i snitt. Så då får man lite perspektiv varför det här är en stor grej. Det andra man kan fundera på är hur har det gått för Amazon senaste kvartalet? Ja. De har ju bland annat anställt över 150 000 människor. Man kan ju låta den siffran sjunka in lite. Så... 50 000. Ja. Ja, det går nästan inte att greppa. Det kommer det stort. Och många sitter här och nu och funderar på hur de ska hantera den här möjligheten. Yes, vi har sett en stor ökning av förfrågningar. Niklas som jobbar med det hos oss på Sara Public har många tankar kring det här. Och mycket runt integrationen. Det handlar inte om att vara på Amazon med hur och vilka strategier och hur tekniskt man löser det här. Ja, så det är väldigt intressant. Vi kommer ta upp det framåt både i vårt webbinarserie kring hur du har en framgångsrik e-handelsstrategi, men det kommer även att skrivas artiklar med mera kring. Ja, vi kan ta det på en gång, en shoutout. Ja. Vi lanserade vårt white paper i före sommaren. Ungefär 50 sidor om hur man bygger en framgångsrik e-handelsstrategi, och vi kommer nu köra den som ett webbinar. Ja, för er som inte orkar läsa eller lite också för att marknadsföra whitepaperet, så kommer vi ha en webbinarieserie med start nästa torsdag klockan 11. Kostnadsfritt givetvis, anmäl er gärna på länken här nedan eller vid hemsidan. Och sen kommer vi ha flera delar till där vi fördjupar och så går det igenom steg för steg olika tips i den här rapporten. Första numret, det handlar om det intro såklart, om white paper, det handlar om mål, man sätter mål, vision, det handlar om nulägesanalys, man gör en unified commerce analys och business case. Ja. Så välkomna då. Ja, spaning på stan är ju alltid kul. Vad har du för spaningar? Jag har varit på stycken, det har varit sommar och varit ute och rört sig mycket. Hoppas ni har gjort det också. Och den första är ju den här fina annonsen från Kungsgatan på från mat.se. Mm. Kreativt sätt att använda utomhusreklam, men jag tycker också, som ni ser i annonsen här, så är ju syftet att driva trafik till sajten. Och ja, jag tror en och annan höjer på ögonbrynet när man ser det här. Det kan säkert funka snyggt. Mm. Den andra spaningen är ju, tycker jag, ni ser på bilden här, You and the Juice har nu lanserat i sin app e-handel att du kan köpa det du vill ha där, dryck med mera, och bara hämta upp dem. De har ju till och med en sån här fin neonskylt nu, app pickup. Ja. Espresso House har haft det här ett tag också och Starbucks har haft det länge. Så kul att se att även kafékedjorna digitaliserar sig med e-handel. Härligt. Den sista spaningen jag har här är ju elcyklarna i Neverending Story. Voi har nu lanserat abonnemang likt Spotify och Netflix på sin tjänst. Och det har faktiskt lett till att jag i min familj i alla fall har sänkt mina elcykelkostnader med 70% per månad. Okay. En liten detalj där bara är att man har ju kanske inte tänkt på att telefonen behöver vara så nära cykeln. Och det leder ju till att man kan då låna ut sitt abonnemang till andra när man inte använder det. Så att det är rätt populärt här bland ungarna att alla behöver inte ha abonnemang då, så att säga. Nej, vi vet inte när det är tillåtet. Det är ju vanligt att vissa av de här tv-kanalerna faktiskt tillåter en viss typ av användare. Men de verkar inte ha särskilt spärr på den. Så nej, det är någon så vi får se. Men se just nu är det riktigt trevligt. Cykelkriget går vidare. Ja, ja, jag tycker att en härlig tjänst där man kan se en gammal traditionell affär att sälja blommor, hur den kan förändra liksom, genom ett nytt sätt att få ut produkterna och egentligen affärsmodeller runt om den. Det är Bell & Bond, lite bolag som då har något som kallas för fredagsbuketten. Man köper på samma sätt abonnemang. 250 kronor så kommer en väldigt bra, fin, personlig bukett cyklande hem till dig. Och riktigt trevligt hur de liksom får personer som gillar blommor att köpa det på ett enkelt sätt och får
nytt bukett varje fredag. Den gillar jag, vi kör den, jag sätter kram för dem. Det är lite samma idé där med abonnemang. Ja, och det är lite appar liksom. Ja, du har någonting på app-sidan också. Ja, appar är stort som ni vet. Nu har det hänt som så att världens största spel, Fortnite, har slängts ut från både Google Play och App Store. Mm. Och anledningen är ju det här avgifterna som man får betala. De skär ju 30% på intäkterna. Och då har man ju lanserat lite fiffigt, och Fortnite lanserat att man kan köpa direkt av dem. Och då får ju Apple ingenting så att säga. Det är därför de har blivit utslängda från App Store. Så det resulterar i en stämning av Fortnite. Mm. Och de, ja, vi får se vad det leder. Men det är ju många som tycker att... Det är kanske ett nytt krig, det är liksom appkriget. För det är ju andra sidor där med TikTok och grejer. Det är kanske någonting vi ska belysa mer. Ja, absolut. Och tar de det, tips till oss tar vi gärna emot. Bara skicka in till oss så pratar vi såklart om det. Ja, alla era intryck från somras också, om ni har gjort spaningar. Tipsa gärna om det till oss så kommer vi ta upp det här i kommande avsnitt. Vi avslutar med något intressant. Just hur Axfood berättar om hur e-handeln har ökat. E-handeln går ju som bara den. Det vet vi, 128% upp. Men man tjänar inga pengar. Man tjänar inga pengar på e-handeln. Och varför kan det vara så, tror du? Ja, Benelo berättar just om att det har att göra med att man måste få bättre logistik. Man måste få automatiserade hantering. Och ja, helt enkelt större leveranser får köpa mer. Så att det är en del utmaningar. Men det blir också intressant att tillbaka där kanske började med Amazon. Hur den kommer förändra maten med logistiken och det. Så att vi ser fram emot en spännande höst, en spännande vår och spännande år framför e-handeln. Så följ gång så får du höra det bästa om e-handeln. Tack för idag, hej!